I den tidigare uppgiften så fick vi den här integralen till 4,5 och arean blev då 4,5 areaenheter. Jag ska kontrollera svaret med digitalt verktyg. Så det ena sättet vi kan göra det är att trycka options här. När vi har gått till grafläget. Vi trycker på 1, trycker options, väljer kalk. Väljer integral, sätter in den här integralen minus x i kvadrat plus 5x minus 4 från 1 till 4x får 9,5 och 9,5 blir 4,5. Ett mycket roligare sätt att lösa den här det är att trycka på meny här välja 5. Och så sen så sätta in de här båda funktionerna precis som de står. 1 plus 4x minus x i kvadrat. Och så sen 5 minus x sådär. Jag trycker på Shift the window och så väljer jag vanligt standardfönster sådär. Så och så väljer jag Draw. Och då kommer jag att få det här området här som är lika med det här. Och så sen vill jag räkna Arean här så jag trycker Shift G solve Och så väljer jag pilen här, F6 Och så väljer jag integralen F3 Och här då Så vill jag ju räkna då Mellan de här båda Och då väljer jag intersect här Och då väljer jag därifrån Trycker igen Och så sen så får jag den andra då och så sen så räknar miniräknaren ut det där. Får att arean blir 4,5. Integralen blir 4,5. Missade ni det så tar jag det igen. Vi ska se om vi kan ta och trycka bort det där. Vi ska se. Sådär. Då har jag fått det där igen. Så jag tryckte alltså, jag tryckte alltså följande. Nu ska vi se. Shift solv f5 och så sen valde jag f6 för att komma till integralen sådär och så valde jag intersect sådär och då får jag Select Lower Limit och så sen så står det Select Upper Limit då trycker jag pil höger och så sen avslutar jag med x igen och då får jag den här ytan mellan de här båda kurvorna integralen 4,5 arean 4,5 Klart! Så här har vi då lite olika sätt att lösa den här på.